jag har snö. Ta den då. Ta. Gillar du snön? Jag gillar snön. Ja, det gör det. Kom här. Får ta en till. Här, Sasha. Där. Ska du ta den? Här, kom då. Fånga. Jag tar den då. Jag tar den då. Jag är duktig tjej. Sök. Var är den? Sök. Hittar du inte? Hittar du inte snöbollen i snön? Dumma hund. Vad är det för sökhund? Vad är det för sökhund? Mini-yeti. Gillar du snön? Gillar du snön? Här. Vilken fin. Vilken läcker. Jag vill ha den. Här. Ja, någon som älskar snön.